var en Filip Wiberg lämnar Västerås IK för spel i Vita Hästen. Vad ligger bakom den övergången? Det är inte så svårt egentligen, eller komplicerat, utan det är mer att vi kan inte erbjuda honom minst Han är fortfarande en ung spelare som behöver utvecklas och det kommer han kunna göra i Vita Hästen. Så vi har valt att gå skilda vägar och att han kan fortsätta sin karriär där. Så avtalet bryts rakt av? Jajamän. David Göransson har ju varit utlånad till Linden i Hockeyettan ett tag. här nu hur, hur ser det ut framöver där? Det är svårt att säga. Han är där liksom på bestämd tid, för att få istid och spela regelbundet. så att, eh, Han kommer vara där tills vidare. Och sen blev det också klart att Patrik Berglund inte kommer att fortsätta träna. med laget och Då blir det heller ingen comeback. Vad, vad har ni kommit fram till där? Ja, men både jag och Patrik vi hade en bra dialog och vi kom överens om att det är bäst både för honom och laget just nu. Så laget kan helt och hållet fokusera på den gruppen som är och för de här sista elva matcherna. Men det finns ingen dörr som stängs för eventuella samarbeten längre fram? Nej, vi kommer att ha en bra dialog hela tiden, så det, det får vi ta längre fram. Nu har ju Tero kommit in i laget och haft en match. Det blir en ny match ikväll. Då. Vad tycker du man kan se för skillnader och tendenser redan nu? Jag tycker att han kommer in med energi, entusiasm och han visar verkligen att han bryr sig och han kommer att sätta en lite annan struktur. Vi kommer kanske kunna se ett litet annorlunda vik på isen, hoppas jag, där vi har mer kontroll över matchbilden och att vi ligger rätt i positionerna på ett annat sätt och på så sätt kan skapa ett lugn på isen för spelarna att jobba utifrån de positionerna som vi vill att de ska göra. Och det är ju ett väldigt eh... Spännande skede som serien kommer in i nu. Det är två matcher på två dagar redan nu, Södertälje och Almtuna. Hur tycker du att spelarna har reagerat på det läge som är där nere? Jag tycker att de reagerar positivt. Jag tyckte man kunde se det redan mot Kristianstad, att det var en annan entusiasm i laget och att de var hungriga på ett sätt som var roligt att se. Och det hoppas jag att vi kan ta med oss in i de här matcherna nu i helgen. Nu börjar vi krypa allt närmare, vad ska vi kalla det för, trading deadline, övergångsstoppet, den 15. Hur ser du på läget som du befinner dig i angående det? Nej, men jag håller koll och tittar självklart och sen får vi se vad som dyker upp eller inte dyker upp. Utan det, jag kan inte säga så mycket mer egentligen, utan vi, vi får se. Men anledningen också att jag frågar är ju att ni skickade iväg Viberg, så Känner du att ni klarar det bra ändå med den forwardsuppsättningen ni har just i nuläget? Ja, om man ser till antalet så definitivt. utan Vi har, vi har många forwards, så att det klarar vi utan. Det. Och skadeuppdatering då? Chik och Robertson är fortfarande utanför laget, hur ser det ut där? Ja, men det är lite från dag till dag, men jag tror att eh, framförallt Robertson är inte långt borta. Utan jag räknar med kanske att han kommer tillbaka under nästa vecka. Chik får vi se lite grann, kan ta lite längre tid men eh, jag tror att han kommer dyka upp snart med.